Hej, jag heter Ebba Hildén och jag är förskollärare i Karlstad kommun. Jag har skrivit en licentiatuppsats som handlar om kommunikation mellan de allra yngsta förskolebarnen. För ettåringarna så handlar kommunikation kanske inte så där jättemycket om att prata med ord. Utan här handlar det kanske mera om blickar, gester och rörelser. Alltså det som vi till vardags kallar för kroppsspråk. I min forskning så har jag intresserat mig för hur barnen gör när de kommunicerar med varandra. Men jag har också tittat på vad de kommunicerar om. Och jag har sett att kommunikation mellan de allra yngsta förskolebarnen kan struktureras upp i 5 olika teman. Där varje tema representerar en viktig aspekt av vad, alltså vilket meningsskapande som manifesteras i barnens kommunikation med varandra. Och idag så ska jag prata om det första av de här temana, att göra något gemensamt. Och det är också det vanligaste temat som förekommer i mitt material. När barnen skapar något gemensamt så kan de göra det på lite olika sätt. Framförallt så handlar det om att de upprepar den andres gester eller handlingar eller positioneringar. Och när de upprepar den andres handlingar så kan det handla till exempel om en titutlek. Men de kan också som sagt, som jag sa, upprepa varandras positioneringar. Och då kan de göra det exempelvis genom att de härmar hur den andra gör. Så att de står på likadant sätt i grinden exempelvis. Och då blir det viktigt hur barnen lägger händerna, vart de placerar händerna, hur de ställer upp fötterna i grinden. Alltså mot vart kroppen är riktad och vad barnen tittar på. Barnen kan också koordinera sina rörelser i förhållande till den andres rörelser. Och det ser vi lite i den här filmen här nu. Att där 2 barn leker en typ av följa John-lek. Där ett av barnen ramlar och då väntar det andra barnet in det första barnet. Och sen när de gemensamt står upp så går de tillsammans vidare. Fram tills nästa barn ramlar och så upprepas det hela tiden. Och inom det här temat så är tiden en väldigt viktig faktor. Och då rör det sig antingen om en typ av dialog mellan barnen. Där en uttrycker någonting och så blir det en paus. Och så uttrycker den andra någonting. En paus igen och så går det vidare i en turtagningsakt där mellan barnen. Men det kan också vara så att upprepandet eller koordinerandet av rörelser flyter in i varandra. Att de hakar i varandra. Och då blir det mer av ett flöde. Så sammantaget i min forskning så har jag sett att de allra yngsta barnens kommunikation är komplicerad och komplex. Där barnen anpassar sin kommunikation utifrån en rad olika faktorer. Och det tycker jag är väldigt spännande eftersom de här barnen faktiskt bara är 1 år gamla. Tack för att ni har lyssnat och tack för att ni har tittat.